Hej hej, jag heter Linus och eftersom det är söndag igen och det numera i mitt liv har blivit en lika stark tradition som julafton, midsommar och att gå in i ett depressivt tillstånd på hösten att lägga upp klipp på söndagar, så tänkte jag att jag gör det den här veckan också. Dåligt! Som ni nog ser på titeln till klippet så tänkte jag prata lite om sexualkunskap idag. Inte på det sättet att jag tänkte prata om sex i sig, utan jag tänkte mer prata om skolämnet sexualkunskap och mina upplevelser av det. Jag är inte någon stort fan av att plugga i allmänhet. Missförstå mig rätt, jag är rätt bra på det. Ibland när jag var liten till exempel, då var jag nästan lite för bra. Till exempel när jag gick i femman, hur gammal är man då? Typ 7. Ja, oavsett så var jag i den åldern vad man nog skulle kunna kalla dumsmart. Jag var vid den här tiden väldigt, väldigt rädd för mina egna spermier. Jag hade nästan en fobi mot mina egna spermier. Av en väldigt enkel anledning. Jag hade sexualkunskap i femman och vi började prata mycket om hur kroppen fungerar. Vad som pågår i puberteten och liknande. Och då fick jag berättat för mig att spermier, det är tydligen... lite som en människans egna små grodingel. Inte rätt sak att säga till mig, liten pojke som tänker för mycket och som precis har läst klart mitt tredje band av Bonniers samlade verk om amfibiers livscykel. Jag gick ifrån lektionen och trodde att jag skulle börja hoppa paddor ur snorren på mig. Som tur var så är jag ju smart som sagt, så jag kom ju på ett sätt att bli av med grodynglen från min kropp innan de hann utvecklas till paddor i mig. Det blev faktiskt också min främsta hobby ett antal år framöver. Det tråkiga var ju bara för mina föräldrar som undrade vad det var för någonting som gled runt på ytan i guldfiskskålen och jag svarade: det är min grododling. Men det var alltså i femman, man fick lite basic kunskap om kroppen och sådär. Till skillnad från sen när man gick i högstadiet och läste sexualkunskap igen. Jag läste sexualkunskap i åttan, tror jag. Och då blev det lite mer fokus på mer själva akten. Eller ja, akten och akten egentligen. Det var mest fokus på den här försiktigheten man måste ha inför sex. Det målades upp en bild som att ha sex med någon, det är som att gå över ett minfält där minorna kan ge dig HIV, könsvårtor eller barn. Självklart är det viktigt att man tar upp riskerna som finns med sex, men jag tyckte själv att det blev lite för mycket fokus på sjukdomar och familjebildning. Jag hade behövt info om så mycket mer annat, kände jag. Visst, RFSU kom på besök till oss och hade kill- och tjejsnack och pratade om hur vi kände inför sex, vad vi hade för tankar kring sex, vad som är skönt för tjejer, vad som är skönt för killar. Men, de glömde den viktigaste saken. Ingen under hela min skoltid har berättat om hur otroligt överväldigande och fantastiskt obehagligt det är med sex. Man är ju så otroligt utsatt. Det är prestationsångest, det är konstiga lukter, det är tjocknoja. Tjocknoja, fornordiskt ord, syftar till en ångest man känner inför ens huds fladdrande när man stonkar på eller blir påstonkad. Man kan inte styra över sitt eget ansikte, vilket till exempel kan resultera i konversationer som det här. Och när vi verkligen var mitt i det nu så påminner du lite om min hundvalp. Och minner du för mina puppy eyes? Nej, jag menar för att du precis som min mops såg ut som att du har fått en planka slagen upprepade gånger i ansiktet och har en tunga som är alldeles för stor för din mun. Nå. Det här är viktig information. Boken Om detta må ni berätta borde syfta till ångesten förknippad till sex och inte något dravel från förra millenniet som ingen ändå bryr sig om längre. Men förhoppningsvis bringade jag nu lite klarhet i frågan till dig som kanske har funderat på det här med sex men fortfarande inte har haft det. Om du inte riktigt har hängt med så kan jag göra en liten snabb sammanfattning. Det är hemskt! Gör det inte! Spring åt andra hållet! Håll könet i brallan och spela tv-spel istället! Det är mycket trevligare. Det var nog allt jag hade att säga idag. Det här var för övrigt det andra klippet i rad där jag kommer ut som onanist till hela internet. Förlåt mamma och pappa. Om du gillade det här får jättegärna prenumerera, likea, kommentera, dela jättegärna klippet. Så ses vi igen nästa söndag. Ha det så himla bra tills dess. Tack för titeln. Hejdå!